Välkommen tillbaka till Overcook 2 med Danne, Pattan och... Pattan! David! David! Yeah! Yeah! Det var jättekul att köra första episoden. Och vi var så pass stressade så kände vi, men vad tusan, kan vi inte stressa en till episod? Det lät kul. Ja! Vi stressar dubbelt så mycket den här gången. Åh, ja. Oh, den här är inte... Åh, nej, den här är svår. Okej, okay, om man fastnar på andra sidan, då fastnar jag där. Jag fixar det. Jag suttar över grejer, vet ni. Vi ska göra grejer, jag förstår inte vad vi ska göra, men vi fixar det. Pasta och tomat och... Oh, snap! Det är typ det bara, va? Okej. Okay. Ja, pasta och tomat, så hacka tomaten! Pasta! Koka pastan! Pasta, koka pasta! Jag tomater. Kokar pasta! Pasta! Vi gör något mer med tomaten, eller ska vi... Eller vad jobbar med den? Jag vet inte, vi ska bara sota över grejer här som ni har, så ni kan leka med. Ja, vi ska steka tomaten, just det. Ah. Okej, okay, där har vi den. Pasta. Nej, det blåser. Vad är det här? Okej. Pasta, det var så tomater här. Alltså den här pastan vet jag, det här förstår jag mig inte riktigt på. Ja, men du vet att det är... Mat är klar. Ja, in med den. Mat. Vad är det här för någonting? Den som jag håller i, vad är det? Det är en burk, nej. Det är en brandsläckare. En brandsläckare. Ja! Det ställer vi här för oss inte. De är en legendarisk liten brandsläckare som löser alla problem. I värsta fall. Ja, det gör du. Okej. Diska dammen ut som dammen. Tallrik. Ja. Här är tallrik. Tallrik, var ska du ha den? Brandsläckare på spisen. Ja, varför är det ingen rejer här för? Ta bort den här tomaten här. Den är i vägen. Så. Varsågod. Det brinner. Ja, men jag har fixat. Jag behöver inte tallrik. Jag fixar. Tallrik. Här är tallrik. Tallrik. Tallrik, maten är klar. Maten klar! Tomat till folket! Tomaten klar! Tomat till folket! Pasta till folket! Pasta! Är maten klar? Pasta, jag har maten klar! Du höll på att kasta pasta så jag höll på att åka ut. Ja, men så är det jag! Tallrik, tack. Tallriken är klar! Pastan där! Tomaten kommer snart! Just det! Oh. En till tallrik. Maten klar! Kommer med en till tallrik, kommer med en till tallrik. Da. Den är klar, tralala. Hololololo. Ja, alltså riktigt så lät inte jag nu. Vi kör Swedish Chef och bara... Ja, jag tänkte säga att det är Swedish Chef. Hurdy. Bork. Ah, Swedish Chef. Ah, så mycket kärlek till Swedish Chef. Tomaten är klar. Maträtter är klar. Maträtter är klara. Slängde du den på marken? Du är galen. Ja, men det är 3-minuters-regeln, vet du. Ja, just det. Även med klara maträtter, det spelar som ingen roll. Ja, vi kör, vet du. Ja, det fattar du ju, va? Ja, men det är liksande. Tallrik är här. Maten är där. Och tallriken är här. Åh, vad skönt att maten är klar, trallala. Varför ligger den pasta här? Nej, pasta. Ja, men jag väntar på att den ska mogna. Jag kan säga min generella regel är... Det räcker med tomater nu! Pasta everywhere, det gör det bättre har jag hört. Ja, tomater också. Nej, den där ska jag fortsätta köra. Det är så, där har vi den, där har vi den, där har vi den, där har vi den. 1, 2, 3, 4, alla pastor är dyra förutom att som är billiga. Ja! Åh! Nej, men brandsläckare, Maten är klar! Åh, maten är klar! Vänta på en tallrik, Jag behöver tallrik. Ja, jag väntar på en tallrik. Vi är on fire, vill jag bara säga! Ja, men det är lugnt. Alltså, för att vi är duktiga. Ja, jag trodde det var just brand. Tallrik! Oj! Tomat! Om vi är snabba in i en till sen, vänta! Ska vi se, vi kommer... Skynda! Tallrik! Kom igen! Kör, leverera! Ja! Yeah, boy! Ja, jag klarade det! Yeah! Det gick alltså, jättebra. 852. Alltså, det är av 360. Alltså, jag tycker det är legendariskt, alltså. Alltså, det där var bra, va? Oops. Yay! Oh, jag fick en... kissekatt! Ja, det är inte på förut. Kissekatten. Kan man spela som den om man vill. Men jag är Bläckfisk-Danne. Bläckfisk-Danne är framme. Bläckfisk-Danne. Hurra! Vi flyger ju nu, säger jag nu. Jag kan säga, den här matvagnen, den flyger. Ja, du vet, den här ska jag köpa mat ifrån om jag såg den på stan. Ska jag bara den där flygande, den går man till. Jajamän. Raketmotorn. Raketmat. All right. Vad var det du skulle göra nu? Sallad, tydligen. Ja, gurka. Hackelinen! Hackelinen! Här är klar. Jag ska ha, där är en gurka.
gurka, och så ska vi ha en tomat. Ni sköter det här själva. Åh, det brinner! Bara. Är det här banan som allting brinner på? Ja, det kan börja brinna. Jag kan kanske... Var är brandsläckaren? Den finns det inte. Nej, okej, det finns det ingen brandsläckare? Det är orimligt. Det är, om någonting så är det orimligt, ska jag vilja säga. Jesus! Vad sötta grejer! Nej, men... Ska du bara kasta grejer? Du är galen! Du är galen! Jag tryckte på fel knapp hela tiden. Jag gick runt och bara kastade en fruktsallad. Nej. Det var det du gjorde! Förlåt, my bad! Nu blir det blixt. Nej, blixtar och dunder och magiska under! Oj, jeez! Tomat har du där, just det. Nej, men vad tusan! Salate! Salad! Oh my god, nej, det brinner överallt! Vem i hela friden har beställt mat här uppe? Wow, Scoob! Nej! Scoob, you like soink, Snoob! Okej, jag är instängd, Scoob! Soinks! Okej, vi måste gurka. Älskar Scooby-Doo! Vi levererar den där! Den är klar! Leverera den! Ja! Bra! Gurka, tomat. Det brinner. Gurka. Hur släcker man? Jag vet inte. Gurka, ja, tomat vill vi ha. Så, bra. Oh my god, jag håller på att hoppa ut. Det här blev stressigt. Blixar och dunder. Magiska dunder. Oh my god, det här är så sjukt stressande. Ja, men vad kul att vi kunde spela ett lugnt spel tillsammans. Vad kul vi har. Det är gurka på den där rackaren, det ska jag inte ha. Vi ska ha tomat. Okej, vi lever. Vi lever än. Nej, jag kommer till himmelriket. Åh, vad härligt. Vi lever än. Finns det en brandsläckare nu då? Ja, jag fixar. Ja, det är bra. Nu är det lugnt och skönt. Nu ska vi ha sushi här tydligen. Sushi? Vi ska klart våra, de här. Ja, men det fixar jag, vet du. Kolla in farsan här. Ja, men vad tusen, jag trodde det. Okej, ja. Det är sushi. Det är ris på bandet. Det som innebär att vi är bra restaurang här, det är att vi kommunicerar med varandra, tänker jag. Du som alltid ska vara här och bara vara snabbare än mig. Det där förstår jag inte riktigt. Så. Ja, men jag... ta det här du, det är lugnt. Ja, men det brinner någonstans! Hur brinner det? Ja, men det brinner lite, jag håller på att fixa. Okej. Så vi ska göra blöjor här då, vi tar blöja. Där har vi, nej men jag har, okej. Och så ska det vara en gurka. Den är klar! Ja! Fantastiskt! Gör du nu, du gör den. Okej, då gör jag fisken då. Okej, du gör en fisk. Jag behöver, vad behövs? Vi ska ha en sån här. Fantastiskt, den är klar! Teamwork! Där uppe lämnar vi. Ja, teamwork! Där funkar bäst! Teamwork! Det funkar bäst, hörni! Hörde burde! Jag ska vara sann. Det är kaos! Organiserat kaos, mina vänner. Det är ordnat kaos. Jag tycker det går ganska bra. Jo, 30 sekunder kvar! Gör den första fisken. Hacka fisk. Jag tar blad här. Blad där har vi. Okej, du har det bra. Bra. Jag levererar. Okej, bra. Jag diskar. Disk. Jag hinner hacka gurkan. Det är min gurka. Nej, det kasta gurka i ansiktet, det är orimligt. Inte okej. Det ska. Jag klarar det, du bäst. Vi var ju on fire igen. Alltså, det där, det där förtjänar en emote. Okej. Vi gjorde det. Det där var ju kaos. Och det gick så galet bra också. Ja, det var bra gjort. Jag tycker vi börjar bli varma i kläderna nu. Jag tycker det går bra. Ja. Ska vi till Himanslottet? Ja, till lökgubben. Lady Castle Grayskull. Lasse Lök. Castle Lökskull. Lökskull. Hej, vill du snacka med mig? Ja, lök. Åh, lök är gott. Ät inte mig bara. Lök är gott. Säger han som en lök. Ja, eller hur? It can only be one. Kan bara finnas en enda lök. Han lever för sushi rules, så det är lugnt. Jag skulle bara prata med honom där. Okej, nu ska vi kasta grejer på varandra. Kasta grejer,
Är du en expert på att kasta nu, Pattan? Nu kan jag kasta. Jag kan kasta mig själv. Kasta mig själv över bord. Ja, vad bra. Oh, snap. Okej. Jag kan både babord och styrbord. Kasta styrbord, säger vi då. Kasta styrbord! Är det Pattan som är själv igen? Oh, hacka nej. Kökling, hacka kasta det här. Potäter! Vi ska fritera det, så du har allt annat. Hugg! Hugg och kasta över! Hugg och kasta över! Hackskrav! Då fixar vi det här! Jag fixar det. Jag behöver en kyckling! Kyckling! Jag fixar det här. Nej, jag kastar kycklingen över bord. Nej, ja, det nej! Nej! Ge mig en kyckling, tack! Ta en till sån där så länge. Det är lugnt. Åh, tack så mycket. Det ska vi... Men sluta kasta. Oh my god! På min sida! Ja, men det är... Så kan det gå. Du har tallrikar hos dig också. Ja, men jag väntar som... Så här, vad händer jag med potatisen? Ja, jag är bara artig. Nej, men, alltså det här är helt otroligt. Jag kastar kyckling över bord. Ja, det är så det. Nu behöver vi en friterad kyckling och en friterad potatis. Vi behöver lite grann av allt, så jag kastar över. Nej! Nej! Men, ska vi måste ju kasta rakt. Kasta ja, ordentligt. Vi ska inte kasta på varandra då. Inte det en bra idé? Ja, det är ganska schysst. Chicken nuggets! Ja! Ja, chicken nuggets, det vill jag ha! Ja, ja, hurra! Hurra för oss alla! Kolla! Hurra för nuggets! Nu har du hela sidan där med nuggets. Där precis, har vi lite tallrikar där, ja. Jag kastar över! Oh, tallrikar! Kyling! Chili? Och kyling och potatis. Här var det kyckling, kyckling till folket. Kom och ta, kom och köp all kyckling vi har. Vi har mycket kyckling, vi har friterad kyckling, stekt kyckling, grillad kyckling, och kyckling hit, och kyckling dit, och kyckling till vänster. Jag vet inte varför jag skrek gurka, men det känns rätt. Okay. Vi måste kombinera! Ja, varsågod! Så. Jag bjöd på den! Det var snyggt. Och teamwork. Så behöver vi en likadan till då, så jag tar... Vi behöver kycklingar, jag tar kycklingar. Någon som behöver kasta över potäten, va? Ja, kolla. Ja, potäter kommer! Alltså Patrik, kan du sluta kasta grejer? Vem är det som kastar grejer över bord? Det är jag! Du kastar ju färdiga tallrikar över bord! Ja, sån är jag! Sån är du! jag är beredd. Nej! Potatisen är klar! Nej! Jag kastar mer grejer till mig! Varför då? Jag trycker på fel knapp så jag kastar allting över bord. Jag är snabb! Det är lugnt! Nej, jag missade! Jag är sämst! Jag fick ju potatis i ansiktet! Hej! Vi fick ändå ganska... Du fick ju potatis i ansiktet! Det är bra! Bra spelat, Galopa! Bra spelat! Det. Well played! Det tycker jag gick bra! Jag tycker det gick bra! Hello! Kom nästa! Kom nästa! Donde está alla biblioteca? Hola en spanjola! Donde está la restaurante? Causo restaurante! Causo! Jag vet inte om det är ett ord. Det är Hansos bror. Hansos bror, Causo! Causo! Han är min favorit. Calzongo! Yay, Calzongo! Alright. Nu kör vi! Nu kör vi! En till kaosbana, mitt i plynet säger jag bara. Åh nej! Vad gör den här? Vad kan jag göra? Okej, ge mig grejer! Ge mig stuff! Kött! Dubbelkött! Jag kastar lite sånt här, jag vet inte vad det är. Ni som skär upp det i mitten! Va? Okej, jag steker upp ett. Där. Ja, gör det. Det är 2 kött, 2 pasta, ja, precis. Ska vi sätta kokställena bredvid varann och sen tar vi stek. Pasta, där har vi pasta. Pasta. Oh, vad är allt det här? Jag vet inte vad det är längre. Vad gör jag med mitt liv? Okej, jag kastar över här. Hejdå, ha det bra! Jag kastar över här då. Hörrni, varsågod! Tack så mycket, här är förrätt. Vi kan lämna jag stort. Varsågod! Pasta. Ta maten! Oj, det ska ju skäras. Men okay, köttet måste hackas. Ja, jag såg det. Ja. Hacka kött. Ja, oj, det brinner, tight race. Nej. Hunter du tight race. Tight race det snö. Men vem är det som ligger räker på plattan bara? Det är jag. Jag kastade som en galning. Jag är crazy på det sättet. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag föddes så. Nu har vi alltså, det ligger så mycket mat överallt här. Ja, men det fixar jag. Då måste vi leverera lite här. Ja, men det brinner. Det brinner.
Det bränner den! Det bränner den! Bandit! Det bränner! Bandit! Vart är tändgrejen? Har vi ingen brandsläckare? Ja, vad härligt, vad härligt. Vad härligt, då fixar vi det här hörni. Ja, här är den! Här var den ju, den stod mitt i, det var brand på den. Brandsläckaren var brand. Okej, vi behöver ha mat där uppe. Det är kaos. Här finns en, det är en stekträka här. Någon som behöver en stekträka? Jag har ingen koll. Jag har ingen koll just nu. Jag har stekträka. Okej, oh, stekträka och stekfisk är det vi behöver. Ja, vart? Och stekträka. I stekpannan här och stekräcka. Så, där och så, lägg den här, ge den till mig, ge mig den, vart då? Ja! Så. Ja! Oh yeah! Oh. 2 rätter! Åh, oh, gud, nu kanske vi är godkända. Nej, köttet behöver vi. En till fisk. Vi steker 2 fiskar här. Oh, bra. Okej, där är vi kött. Oh my god, vilket fokus det blev nu. Ja, det blev svårt! Det här blev jättesvårt. Nej, det kommer bli misslyckad, så vi inte är klar med den. Dondo Espanol. Vart är där? Bra. Räkan, då skyndar vi räka. Spring, räkan. Räkan här, fisk. Stekt räka, tack. Fisk, okej. Jag tar den. Bra. Oh my god. Vart har vi pasta? Vi har pasta kvar. Nej, men jag har pasta här. Okej. Jag fixar. Det är räka. En är redo att levereras. Vilken då? Den här? Jag köper den! Den är dubbel kvar! Jag kommer inte upp i! Nej! Oh. Ta den där! Nej, jag ska skära den först, glöm bort det! Vad ska man den till? Jag vet inte! Jag fick panik, okej? Okay? Nej! Yes! Haha, jag känner mig som en... Nu känner jag mig bra. Nej, åh oh, nej, åh oh, nej, kött! Åh! Oh. Nej! Oh. 350! Oj då! Vi fick en! Jag tycker det är bra! Vadå, det är ändå enstjärnigt av 3-stjärnigt, det är okej. Okay. Ja, det är en svår bana, eller? Ja, jag tycker den var, det är bra. Tänk att göra så här med typ 10 maträtter, alltså det ska aldrig gå. Men alltså hur många nivåer finns det egentligen? Det är ganska många. 1000! 1000! Ja. Har du 1000 i banan, då ska du ta hand om 1000 artiklar. Vi kör en till och den här banan kommer att gå bäst. Åh, regnbågsbanan. Ja. Regnbågsbanan är den bästa banan, för det kommer vi vinna. Ja. Utan bekymmer. Det smakar som de här små godisarna. Tasty Rainbow. Skittles! Skittles är det! Kasta över till oss, antar jag. Du måste hackas där, just det. Du hade hackat. Ja, nu ska vi leverera det nere också. Ja, då ska vi ställa dem där nere, jag förstår. Okej. Okay. Hacka svamp och... Ska man steka den också? Svamp, vi behöver pasta! Pasta kommer! Jag kastar pasta för fulla muggar. Pasta-linen! Inte mer kött nu, det är lugnt. Nu är det nog med kött, hörru. Okej. Okay. Var lite skärpt nu, för tusan. vad är det här om? Nej, men nu suttade jag en pasta. Vad kastar du pasta för? Jag vet inte. Jag kastar med pasta. Här är det pasta, kom och ta pasta. Pasta hit och pasta hit och pasta. Den här var klar. Den får ligga där, tänker jag. Det är lugnt. Vi har det här, hörni. Det går bra. Där är hackad champignon. Hacker okay. Champion. Du kommer få 2 maträtter nu, Patson. Ja. Men det är du som ska leverera, du har ju 3 här nu. Patson. Ja, det är jag som ska leverera dem, okej. Okay. Ja, 3 maträtter klara. Du har 4 klara, alla som vi kan göra just samtidigt. Det är bra. Jag sticker upp en svampinjon. Fast det ingen leder där, nej. Nej. Det måste... Patrick. Pets måste springa med sina staffs. Hur ska du hinna med det där? Skynda! Spring! Det är också du som ska diska sen. Oh my god, nej! Varför är Patrik själv på den sidan? Jag vet inte, det är... Men det är alltid så här, hela tiden, det är alltid så här. Jag ska alltid vara själv. Ja, men det är okej. Okay. Du har det här, bubbis. Men nu får du diska så får du leverera till. Nu kan jag inte göra någonting här, för det är ingen ledning i er. Patrik! Jag har tallrikar här, det är lugnt. Cooking! Washing up! Preparing! Serving! Washing up!
Nej, men svordomar. Kul att vara här, kul att vara här. Ja, roligt, roligt. Spring med, spring igen. Du har rapporten, spring. Så den lämsa först. Det är lugnt, det är lugnt. Kolla. Okej, då, nu, jag börjar med att lägga på de här grejerna. Du lägger på den, jag lägger på den här, så okej. Det blir bra, Okej, kör vi. Behöver någon pasta? Här med pasta, jag har pasta. Pasta hit och pasta dit. Pasta. Och pasta. Och pasta. Nej, är klara. Två mat inte klara. Japp. Oh yeah boy. Yeah boy. Ah, jag dog. Men Patrik, nej, det är inte. Kan du hoppa utanför? Ja, det kan man. Det visste jag inte. Nu och nu. Ja, livet är fullt med mysterier. Det här är inte klart. Oj, my bad. Jag var för ivrig. Nej, det måste ju göra färdigt maten. Nu okej, det här ska vi gå med sen. Vi får tallrikarna, det kan vi lägga direkt på. Okej? Okay? Jag är redo. Jag är redo. Okej, jag kör på pasta. Davids, jag är redo. Let's go. Upp. Yeah boy. Vi har det här. Oh my god, det är 25 sekunder kvar. Kom igen, nu fixar vi det. Det är lugnt, du har det Patrik. Du har det, ta tillbaka den gamla grejen, det behöver du. Två maträtter. Kommer de bara, spring med dem direkt. Leverera. Yay. Oh yeah. Åh, så chef. Go Patrik. Yay, brinn inte. It's the party. It's a party. Det var kaos. Yay! Men tre stjärnor. Nej, men alltså det är ju sjukt. Ja, det är lysande. Lysande. Vi gjorde det. Ja, gjorde vi. Men hörni, vi klarar till med att avgöra en till episod av Overwatch. Overcooked 2. Oh my god. Jag spelar för mycket Overwatch, tror jag, så vi fastnar i det. Men hörni, det här var ju galet kul. Galet stressigt, men galet kul. Och jag tycker verkligen stressigt. Jag tycker verkligen att alla i kommentarerna måste gå ner och skriva till Patrik att han är riktigt bra på det här, för att han behöver våran support. Han behöver höra snälla kommentarer och han misslyckades så hårt. Nej, han behöver snälla kommentarer så han blir på gott humör. För jag tycker du är duktig för att ha kört den första gången. För jag och David har kört den förut i alla fall. Ja, men jag är på gott humör. Ja, det är det jag menar. Som en chef. Jag är trevlig, charmör, frisör. Ja, verkligen. Jag säger det. Hörrni, innan vi avslutar det här, kan någon av er komma med visdomsord? Vi behöver ett visdomsord som vi inte hört förut. Klappa en katt dagligen. Ja, kolla det, då mår han bra. Hörrni, tack så mycket, titta. Glöm inte bort. Ja, det var nästan faktiskt bitvis. Glöm inte bort att gå ner och kolla lite på Davids kanal också. Han behöver mer folk att titta. Han är en sån ny YouTuber, skön kille. Ja, det är en trevlig. Häng med honom lite grann. Prenumerera på sex här. Yay. Och jag säger så här, tack så mycket för att titta på episoden. Till nästa gång, det är jag som heter Anne. Jag som heter Patan. Jag som heter David. David. Hejdå. Hejdå.